Hej tid och hjärtligt välkommen till okkara nästa ADHD-vitan tiltake. Och tack för att ni mött så fjölment. Hoppas det är nekv tiltök kring landet och vi kommer ur sommarferie och väcker öliga gott. Men här är det ju ett öliga spännande ämne. Och som du vet så vill det strömt Anette någon och hjärtligt välkommen till dig eisne som sitter hemma och hittar vi. Och ta i tiltake liot så vill det gått i okkara vitanasjavne av hemmasyn. Så är det alltid välkommen till att fære atter og hytja etter du og deila da vi alt som til halta. Eisne burde finne seg fantastisk vitan. At jeg hadde vitan et tiltak til en kallet en evnestever her som vi bjøa granskaren og øren likla personen av fære utdyptene innan et økje. Og det teker støye i føreskon og føreskon vidskiften og i gransking. Og detta tiltak är otroligt tydningar mycket tog att vitan innan att det är det som ska bära allt vi är. Till det som vi strujas fyra och till det som hjälper. Och det är otroligt viktigt för oss att vi har finns så gå en stol från Team Rinkeby förjar till att kunna häva sig tiltak. Och om tid har akkurat evne som tid halta vid 80 tid upp så är det alltid hjärtligt välkommen att skriva eller ringa till lockare. Ja, målet är att ha varit troja för som tilltök om året. Så till efter det var först i oktober tar jag att jag hade tillvidande man. Så kom äntligen vi uppskotten och jag omkvar det som vi kunde bjöa till att haft hesa detta tiltak. Ja, och idag är vi så häppen att vi var finche Paul Pettersson som omframt av nämnda lim nu 5 år och i ADHD-fällan hon är avvärande, hon är förälder. Och så är hon, vad ska man säga, en eldsal innan ADHD och autism. Paula är en som älskar vitan. Älskar att dela vitan. Och så är han otroligt glögg. Hon dår ordentligt väl att greja fra. Att förmedla det och mila det. Så är det öliga spänt på det här. Och nu var det jag som spurte om hon inte kunde ha efter. Så att tar man tar sig om att det och mat så är det som oftast att man huxar att folk som tackar och böt som tackar hela var att det som missa appetit. Men så som jag känner det så är det helt övrigt. Det är att ha ganska stor appetit. Men det är inte vi tåsa som jag om det innan att det är inte då hittar vi fyllt mer. Så är jag otroligt spänt på att veta om jag vet att Paula kommer in till. Och till senast att jag hade vidan att kom Anna Eisne in och ser till Rina tja Barkley om att det är det vi manglande självkontroll. Och här ger det öliga gå mening heter vi att kanske ha manglande självkontroll och mat. Så till vid hälsokursnäck som känner till så inna och han så han kanske inte finns så näck till vid så det gläder mig höra om. Ja, det är Rinkeby som ger det görligt och Eisen Torskött. Så jag vill tacka dem så mycket och självande Eisen och Limon som är fler än Shane Trusche. Jag tror att det är helt fantastiskt att få så att det kan stå. Och självande Eisen till som är mött upp och till som hittar här hemma. Sen är praktiska kunning, väsne är nere under, bara om jag trappnar. Och så för Paula tosa och i en halvtrus minuter och så var det en stekker av 15 minuter, kaffestekker och så var det efter en halvtrus minuter. Och det blir till att sätta spurningar till Paula att han sätta framlön. Så ja, jag får bara bjuda Paula hjärtligt välkomnare och tjoa Paula år. Ja.
för det. Tack för det. Ja. Det är alltid otroligt spännande. Och ett resort att vi gör tilltök mera om ordla granskningar grundar jag vitan och vi har haft redan Lima Café så det jag hade fälla någon alltså här folk fortälja och vi har haft imiska ävner uppe. Ganska mer stort och mer så baserat på fortällingar. Ja? Detta var alltså jag har vi hade någon nere eller nästan nere i nekvon greinon och Lise om kanningar som gjort där innanför det. Och här är knutch granskning. Och det var knutch för mig att sitta och läsa om. Så det är spännande. Jag är uppbyggd klinisk dietister först och så har jag en kandidat i klinisk ernäring. Så jag vill ordentlig om födsla som det är förskån eller ernäring. Jag har arbetat med Rutschukrosen och här hemma som dietister. Eisne innanför att jag hade. Och som Björk säger, det som vill allra mest det är tar man häver att jag hade och för halva så ett mars. Det som man ska. Det fyller ordentlig. Men här är det en annan tomta kämpla att jag hade. Jag snackar myter. Med att det fyller ordentlig. Tror jag först vi att jag det och föräldrar. Som kuskugera vet för halva en ett rush och Atlanta i en ettla. Armand Lunds för det staffest så känner man till att det är vanligt att ta 5 nästan 28,5 till man många med i alla tyna. För att komma syndron att här. Du har några avhåverst vid tui. Ja, bra. Jag är så gammal, det ska ha med oss. Ja. Det är några andra ting man har om. Och för att dela det upp så läs att första parten, det är 30 minuter, det handlar om granskning. Allt möjligt om hur kostar kan avvarska, att jag det, hur att jag hade gjort att onker ting är värre att styra. Ganska är också som visar sig att jag det här var också annat som de manglar oftare eller får för nekväv. Hänger det samman med etingar och lä. Allt det att jag kommer nå. Och så har det en stäck och så att nå är det så det mer så stjärnslöv så det inte natter bäst för äldre och som har det själva. Ganska som underhållande. Och några kostra, några realistiskt att jag hade vinnarlig kostra, tror jag vi känner att kostra inne och det är bara att säga till kon att bara leverera några kostra så betyder det inte man gör det. Så det är inte ordentligt att jag kommer som utgångspunkt vi. Kommer in allt möjligt, ja. Och så också jag spårningar helt sust. Så körer vi det bara. Men gärna skriver det kan ni så ta några spårningar. Jag vill gärna ha spårningar. Det första kommer nå till granskningen. Man har hört om IQ, alltså fiskolje och Ranek som jag har haft. Jag har varit forskjelligt vid bjortsnån, så att jag har varit det. Next är det ett också till förstorsar och allt möjligt. Så det är sånt här vi kommer nå. Jag också som synder delat upp. Det gör inte så 100%, men jag synder, alltså det troblagarna som bötten ofta stannar vi från föräldrar till Ranek bött med att jag det är nog så kräsen, eller selektivt ätande. Det är de har bara hattar och inte hattar och det ska helst vara akkurat så. Annars äter man det inte. Så är det vi ringer en mätarliste. Tar det helvarm som gör det. Till så är skaldan för vuxen. Redan kommer vi forskjellige trobleik om vi bor noen. Som sammanhenger vi tog. Hevda nærker vi at du hadde gjøre eller er det bare de som føler det mer. Det vet vi kjørlig. Med vuxen så äter man, alltså det är inte göra det, men det är ofta oräckligt. Äter bara så förstår jag äta så äter bara åkost av någon och ganska planlägger inte så väl. Ska helst ta stått att och något så impulsivt. Man är ofta travlt. Man glömmer ganska äta och faktiskt ser man att några vi att jag hade mangla och av vissa vitaminer som andra inte gör. Väkt ständer på avon och att det hänger samman. Det första i huxa det är också avhåvers. Det är hur kostren nu är det alla miljöskatt i sig koster det är som äter vi snackar om det. Hur kostren jag kan säga för vantan för att få att du hade. Jag kallar det vantan till så vante. Jag vill inte uppfatta att du hade som en sjuka men som sannolikheten för att vattnet för att jag hade. Utan så jag kan säga att mamman äter. Och här är alltså granskning som visar till att mer man är vid vatten och åren så kan det gott ha akkurat att det sammanhänger mellan det som mamman äter och om vattnet för att jag hade. Med annat här som är ordentlig evidens för är att
hvis mamman og tar batten i mor løyve ikke hever nok av folinsyre, så er større chanser for det at batten for at jeg hadde. Og folinsyre er det som er i utlån sånn vitamin til gravider, battenkonner. Manglar man det, men så større chanser for batten for at jeg hadde. Og det samme ser man vid D-vitamin. At det lågt så er det større chans for at batten for at jeg hadde. Det er ikke det samme som man sier at det er det som gjør det. At det kanskje henger sammen med noen rund. Men ut fra tog så har man kommet frem til noen tilmelder at det er ordentlig nøyot at teka folinsyre som uskøyde. Og ikke bare at har man i plumpa veien, tror ikke man har noe edler. Men helst beina vet, og det er særlig at det er første månedene som har tøtning. Og til eisen andre ting som folinsyre fyrebyrger. Men akkurat her som sambandet kan det fyrebyrger at du hadde. Ikke tror jeg vi vil utrota det, men så vet man det. Som folinsyre som uskøyde, sånne gravitaminer kan være godt. Og eisen D-vitamin. Som kostrådgiver eller dietister har vi alltid vimmalt att ta D-vitamin tar man ner vid vatten. Och så är det förrjun. Ja. Jag har sett, de flesta ställen har vi sett kälterna här. Att uppfråna kälter, söker man på hattar och googlar det bara, kopierar det här in, så finner man kälterna till sådana ordentliga, musnaliga kälter. Onklar i Orland och 23 och jag vet inte vad jag är. Så det är äntligen för att läsa mig på det. Hvis man vill det. Ja. Att det ena, det handlar om vitaminer och mineraler. Och så är det att ozoner kostar. Eisen är sett i samband vi om vattnet för att jag hade. Att det är en granskning som visar att det som de kallar för västerländska mat, det vill säga mycket av alltså stövelse, alltså pasta och just brei och fett, osont fett, alltså animalsfett som de kallar det. Alltså hvis mamman äter nekva tog, tar hon vid bad, så är det eisen större chanser för att baden är färdig att jag det. Och omvänt, hvis man äter nekv, det är sett direkt i samband vid fisk och frukt och grömmet. Mammor som äter nekva tog, tar få kjoldnare på vid att jag det. Men det här det som man kallar kanningar av fölkje, här man inte får in och sagt nu ska det utan det här som vi om badnkjöter för att jag har det kanningar av tusvis av folk här man ser sammanhang. Och ta sig så här till att samband mellan onker ting är inte orsöken. Tror jag att läs alla säger till att observationella kanningar att man över observerar några folk. Och på själv de här är 20 000-tals folk så är det inte säkert att man finner sannläggan och i tog. Att det är min teori. Det kan ju gott vara att dessa mammorna som äter mer osont oftare har att du hade och till tog det är osont. Och mammor som har att du hade får jag oftare bort vi att du hade. Så det är inte äntligen att säga att ju mer osont du äter och inte att du hade så första batten att du hade. Det är inte detsamma. Att det här är en kälta här att det är också avvärst och onkre av granskarna kommer isen in och här till att det är vi att det är inte kausaliteter ut det är inte en orsök. Det är inte som säger osont med det förut att jag hade bara för att det är rätt. Men det är också avvärst och lokal. Jag är så klar i det att det är en samband som existerar. Så är det här vi heilvannon. Det är öljande som har varit här in av heilvannon. Femma stäffest att jag hade så de flesta börja och på omkring heilva. Det kan vara Ritalin, Stratera, Midkinet, allt möjligt att känna det. Och de flesta slöjen i av taimon avvarska mätarlist. Särskilt är det här som är stimulanterna. Och det är med annat här som det ofta vill börja vid. Det är Stratera och Ritalin och Midkinet, Concerta. Jag ser att de har en tillfändat och några andra ämnen. Och kliner gör det inte. Det är vanligt att täppa sig. Särskilt i början. Alltså laknan blir att säga att det ska gänga 30 månader och man är vant sig vitt. Så man ska röna halvt ut där 30 månader. Så minkar det. Men jag nöker dem så fortsätta. Då vi har inga medallister av det. Ja. Det som är själv, nu har Björg har sagt det, är själv mamma. Det som är själv har vi upplevt vid döttrarna som är till att hon att jag hade halva som kanske tog något så gott av. Som tog någon på att jag hade eller att jag hade träschna. Men att hon blev akkurat lika hungry. Hon inte fick äta.
Så det var lika viktigt att få äta jöken dagen, självt om att jag hade hela varven, hej sån effekt. Det är som att stäcka inte tog. Sjående, hvis du äter för lite och kroppen för den som man tar så lattnar du isne. Det kan vara nog så stor vikt här man ser. Jag vet om tid jag känner hur fan som tar det vuxen få stäfest att jag hade att få medicin det man kände nästan inte att man så är inte alltid mån det jag inte vi går vi edla att jag har till nog så för jag kan sagt. Men choppat någon här kan det ju gänga över att vikten stäcker edla att det här passar det kan gänga du vuxen isne. Så man ser faktiskt att bött som man tycker att jag hade halva en kvar till ända vi över minne och långt än det som inte har finns där. Så det är viktigt att hålla är vi att vatten köttar helst sticker upp så ska man för åter och kanna om vi kunde göra andra vid dosis eller annat slä eller avkorsta. Det kan heller inte vara rätt. Så det trunaver alltså kroppsligt trunaver och vuxen som det kan driva. Och det är sånt ett dilemma. Det är ett störst dilemma just nu. Du har bruk för helvanon. För att jag hade alltså det är ofta ringt att leva vi att jag hade botten får ganska svår skola utan medicin. Men det liksom blir så rinker men samstunds först effekt av det. Ja. Så det är ett dilemma som jag alltid håller man ska vi upp mot kursanna. Och tog helt ordla viktigt alltså helt ordla stor tydning det som vi skriver strategier hur så kommer man undan om det man kan arbeta undan om det. Man kan få ordentlig kostråd. Hva skal man så äta att lukta man har råd till? Det var ordentlig sån tydning och eisning att det snackar vi lakna om att det är rätta hvis det är gäng så negativt. Ja. Det är bara ont hvis vi pleier alltid å si at noen spørninger er lett men skal vi ta det etter nå? Så vi börjar med spørningen. Ja. Så det vi med tarmsjuker och skener och iltebukjenon och öljanek på den här till. Här är en kanning som säger att 30% av bötterna vi att hade har alltså kliar regeliga om iltebukjenon. Men det svärar till eller samsvarande så är det 20% av bötterna utan att hade. Det är rättligt stor månad. Så det är något ont att man har att jag hade så har man ofta iltebukjenon. Och vad är det så? Ofta ser man att det är förstoppelse. Det var luft, det kan ha diarré, det kan ha kvalma, ringa mätarlist. Det kan avvirka trivnagen, det kan avvirka att man roar ju upp. Det är inte stort lätt. Det kan inte göra det här man kör skolan, man är iltebukjenon. Det som man så häver kanna eisne det är att man hvis man hickar tarmflora kallar vi det här. Man hickar efter kannar folk och i tarmen och i enda tarmen sälja så har vi miljoner av gåon bakterier och ringobakterier. Här är man så hukt efter folk vi att jag hade och det som inte har att jag hade och här är moner då. Hur så tarmflora är sett samman, hur så bakterierna är det. Här är mer av de osunna bakterierna och folk vi att jag hade än folk utan att jag hade. Här är mer inflammation. Och här kan vara också vi är man inte upptäcker födselsevner på samma måte som annars. Det är alltid faktiskt också avhörst. Och det hvis jag själv allt detta kan ju avvarska ätfärgerna. Alltså ganska alltså du har köpt som trivs bättre av att ha iltebukjenon och ha det ringte bukjenon. Det som så eisen spelar in, det lägger alla granskarna och detta, det är att här är patten att jag hade så är det inte lögna i alla fall för jag att så hänger det väl ofta samman med det här flera i familjen som jag säger att jag hade. Det kan vara ringt att få regliga måltider in. Det kan vara ringt att ha ett lika regligt liv som andra. Det kan också spela in av bjudgen. Alltså är man inte äter regliga och får nog till dagen och kanske åka det med packan. Det är ofta impulsivt och kanske föräldrarna i eisne gör det här. Oftare fast food och sånt som så att det hit vurste är till hellre 28. Ja. Så syns det djupt när vi tog i. Näck att jag hade här riktigt bukjenon eller jag tror kanske man nämnde. Det kunde vara så avska att det för att trivas värre. Det som att lägga den till mer granskning nej men här är nöker går till dömes till att man får grovare bröd och pasta. Det kan hjälpa. Det kan stabilisera bukjen som man inte får så iltebukjen. Äta mer grömmigt och frukt. Få några väte, inte minst. Det är ett sort så det heter som heter interoception innanför att du har det som är rättligt känt. Det kan göra att man inte följer svångt, man inte följer tosta lika näck som tar man inte att du har det.
så ofta ser man nästan att de dricker slugan ägg. Och då kan det hjälpa kanske hvis ner. Det är då så här så mycket dunkan när man färger ständigt simpelt en A. Hette det att ska dricka på en dag, ska ner i hela linjen och en klockan 20 och att det finns all möjligt. Det kan vara hjälp akkurat jag för att jag hade inte jag tänker glömma simpelt att dricka. Det är ganska strust att landa in och så måste jag dricka några glas om kväll. Och så är det vi äter regelliga. Och aminka om socker och sådant vatten. Till att få en av socker och sådant vatten. Alltså ta socker och i flotande dräktsvörn eller ta socker i flotande former så avskar det mera blodsocker än ta det i fasta former. Jag tycker nog lögna att rena dricka mycket sådant vatten och sort och det. Ja. Så är det här vi, ja men så kan man bara göra också. Här finns Facebook-syder, hemmasyder, ordentligt gå ting annat någon som man också har haft att färja pröva. Här är dieter man ska röna, man ska bara lukka betala för det. Det är flera vi att jag har att det här var mer time-troublekar, men det är inte präck för årsvärden ordentligt är. Som vi skriver är det ordentligt text, tunker, så jag det. Det här man är som gäv att jag har det symptomer, alltså det man har ringt här, gör kanske att man inte får hosanna sig, man blir mer irritabel eller ringer och stora känslor. Det gör det inte mening. Eller det med att man följer att jag har det som gör att det får inte budgen. Tryck för det är inte blanda. Det är så greit. Kanningar vi får av låttagaren, alltså kanningarna vi har är inte så goda. Ofta är det som jag kan säga, Jan är observationellt, där man hickar bara. Man är inte kanna är det hattar som ger hattar. Det är inte hatt för om folkene som har att jag hade få heilvad lite. Omkravsner att jag hade helven kan nästan göra man för lite budgen. Om man får kvalma. Det är inte hatt för fortsarstöve. Så andra månader vad folk äta om de lever i högsta råk eller om de inte har så länge pengar med ja. Ett alter till dess månader. Så det är några kritikpunkt av som kan ingen som är ja. Så har vi eisne sett flere god råd og tilpå til folk. Vi at jeg hadde, jeg kommer her først og kostplaner for å hjelpe at jeg hadde. Sjån det ber till, men ofta ska man vara kritisk till det folk som rönnar sina pengar. Alltså är det en 4 och 18 som du ska betala för så kan man säga ett först. Så man ska vara kritisk till. Det är inte godkänd vörda som säger heter akkurat det. Jag håller mig under horsnägg bär innanför att jag hade men alltså innanför autism om att vi hade äta glutenfrukt och ha sådana dieter som är ordentligt restriktiva och inte socker. Det ska lura kost någon och så har man ägg. Det som man häver ganska syndrom det är det som heter eliminationsdieter. Det vill säga man eliminerar, man fjärnar några ting ur kost någon. För jag vet om att jag hade symptomen på minne. Man glöms till allt gluten ur eller alla laktos eller allt socker så är man inte färdig till avräckliga. Man är alltså till low carb det man nästan rätt. Och så är det tillsättningar även att man allt ska göras för bort någon här ska inte stoffer vara i och så det är öle känta. Det som granskningen ju visar hukte i Orland kvar jag lagt två kälter här. En från Nujjon, en från 20 så det är här är så nutjaren till. Det är en avviseffekt. Det är nökrompeten. Man är bara just det så kan den gå innanför bötten. Här så det visar att det ger mån till er time som i förväg säger men jag får inte budgen på dressmjölk eller jag får inte budgen kvar för ett franskspray. Alltså det här är några trickar här som man sjön ska kunna göra och ta rycka det. Men jag vill alltid säga att man ska engagera det ofta i samråd vid lackna och vid helst en dietist. Så man kan komma ut i att fjärna allt för näck ur och om kan du få det innatter. Och så har vi haft flera kycklingar kökentojerna som har ätit öle restriktivt och tänk man blårön så manglar det allt möjligt. Så det är skajligt och helt gott för bötterna att bara pröva själva att fjärna allt möjligt ur till man helt till. Gör det ordentliga ha fackliga vällängen i. Ja. Ja. Så kommer denna fiskoljorna. Jag hade inte hört så mycket om det nu, men för ganska 15-20 år sedan hörde man ordentligt om fiskoljor i Skövde. Det är som ett IQ och det var en särskild produkt till att jag hade gjort och nekv tog det. Eftersom är det några evidens för det? Är det fiskolja det vi att jag hade manglat? Fiskolja det är det som man ofta kallar omega-3.
till några fettstoffer i fisk som är omega-3 fettsyror. Det är bäst kända till DHA och EPA, det blir så att häfta det och vita. Det som det ger är att det sätts in i kiknena i tjaakon och i ödlom kroppen. Det är så en rejblåsella som bara för att visa hur membranen ser ut. Hvis man säger att det där fiskoljerna så är det ganska här och här och här. Och det som det ger är att kiknena, det här var sådana fiskoljer eller fettsyror i ödlom membranen och ta fiskolja är inte parstat så blir det mer flexibla. Det så där kikna kan man faktiskt ricka bättre. Att möjliga neuroner eller signalstoffer kommer bättre i kiknen. Och det särskilt hela kiknen man tar sig om ta. Att färma mer av omega-3 fettsyror, ja men så hjälper det i hela någon. Så att dopamin och serotonin bättre kan signalera och till ofta det som trobladjen är. Där fick vi det vita och senast att jag hade vitan om heilan och att jag hade det. Så hvis man så säger akkurat vi att jag hade och så omega-3 ja. Att jag hade utan jag ska ge mig ordentligt klockan på det men det är en slags dysregulering av serotonin och dopamin. Och här kan fiskolja för in och bättre om de signalerna som är dysregulerade som är inte helt som det skulle vara. Och här är man så säga att hvis man har för lågt av fiskolja och i kroppen, superfiskolja, omega-3, ja. Hvis man har för lågt av omega-3 i kroppen så avskar det och ökar faktiskt om att jag hade symptomer som uppmärksamhet och mer irritabilitet och sånt. Ofta känt som känsloregulering att det vi att jag var riktigt stora känslor och det blev så ralligt eller ralligt kött eller ralligt glädje. Här är några kanningar som visar att folk vi att jag hade hava generellt lukka som vi tar någon att det månra det var lackre innehåll i kroppen av omega-3 fettsyror. Och ta är det ordentligt att man tar det. Att det här lukka som vi D-vitamin så vill jag ägna vimala att om man är vid baden så tar man fiskolja i skött. Så att vi äter inte något tog. I förrjun vi äter nekva fisk, men vi äter ofta saltna fisk. Som tosk, frikadeller, fläk och allt här är lite inte av fiskolja i. Men jag vet äter inte nekva tog. Fejta fiskaslövnen som är laxer och sylt. Också äta laxer och sylt och makreller. Så det kan man inte göra. Hvis man äter nekva tog så pjus man inte fiskolja. Men det går för också tog på att folk vet att det här var minne av omega-3 i kroppen. Ja. Som det är stenträrt, det kan hjälpa, men inte på samma måte som helvaver. Så jag vill inte skriva när jag tänker det. Ja. Så kommer vi in och med vitaminer och mineraler i Janne. Och det är också samband till här eisen. Man har eisgranska nekvitt i. Det tar jag över ordla voj om. Jag har hukt ordla på nekvipet. Vitaminer och mineraler det är några mikroföstlevnader, mikronäringsstoffer som man inte egentligen ser, men det är ordla nej för nekvar funktioner i kroppen och tjocken. Till döms immunvärna, stoffskifte, hela funktioner och för enzymer skulle rycka och öllomövliga processen i kroppen och tjocken. Mineraler är så till några oorganiska, vi känner att döms kolk och jatten och sorta. Det är eisen på samma måte som vi säger här, du kan nämna det så väl, men det är eisen nej åt fyra nekvar funktioner. Akkurat att det kommer att jag hade så det är eisen tutning, till att serotonin och dopamin är eisen avhängigt av vi tar nog, av vitaminen och mineralen. Till dömes så det att jadn och zink är nejot för att kunna framlägga nog av dopamin och för att receptorerna skulle rycka. Och samtidigt så är magnesium till dömes nejot för att nervarna kan fungera och för att vi får störst och känslor, allt nervar, hela och allt det. Och D-vitamin är nejot för det kognitiva evne. Manglar vi D-vitamin så ser man att kognitiva evne blir värre. Hela fungerar som man ska allt ha. Att det här kan inte visa att folk vid att jag det har lackre innehåll av jadn och zink, magnesium och D-vitamin i blodrönden. Tar man matar och immun till ånder. Här är man så eisen säger till dömes hvis man hickar efter time så manglar jadn att är det här lågt så hör man värre att du har det symptomer. Det vill säga att det är mer extrem.
tar man manglar jern, det ser man vid zink. Och då ser man att jäva utsköjtet så blir det bättre. Alltså minskar ju ser extrema symptomen. Och ser man omtidigt och han kan då avvarska att det är vi omerksamma och hyperaktivitet, känsloregulering, det är ser vanliga träckna vi suttja. Det är inte, alltså jag skulle gå kvar ner här på en mer. Här man görs några få kanningar via Jevo utsköte och här ser man att är det mangel så förbättrar det. De som har normal nivå, alltså hvis de vet vad det kan nivå är men så får det inte hjälpa. Så det är bara hvis man förstärker mangel, man kan säga generellt ska man ta sig tingene. Men i halvt samman omtid kan man gå se att man ganska ska mata det. Hvis man hävdar att det och allt inte fungerar som det ska alla. Ja. Så är det delvis när tillsättningar är någon som vi kommer till näst. Jag vet inte om det har hört om det, farvestoffer och lidevner. Jag har ofta varit ett samband vid att jag det. Och det är om det. Tillsättningar evner är alltså konstig tillsättningsstoffer. Tillgör tillsättningar evner mot eknår. Det har vi brukt till att det kan halta sig för att göra att han smakar bättre, att han ser penare ut. Allt möjligt. Det är något som vi vet nu själva flätta en sig och göra så kommer vi ofta inte tillsättningar även i. Så det är ofta och just när vad heter det? Ordla liot framledda med någon som vi får. Det kan vara konservering, det kunde vi gott bruka. Alltså det är inte alltid det att allt ska väck, men det är näck dömer på att det som inte är i maten naturligt. Ja. Och så hävdar vi vuxit att det kan avvarska särskilt hyperaktivitet och bara innanför bötten. Särskilt i ämne, skriver det bara in, hvis jag onkel för att hitta mig på att det är 102, 120, 120, 140, 190. Det är ofta finna i sån här bomme, sån här ordla litryka, hatt som sån, jag vet inte vad det är, Fruit Loops eller så, man äter inte i USA. Det är att finna såta vatten, av och sån morgonmatprodukten som här. Till döms grön såta vatten, hon fast inte mer. Det är ett av de nämnen som var i här för lite andra gröna. Han har främman inte mer. Det minns jag gott som bad när man fick gröna sådana vatten. Särskilt hvis man hickar i enska kälter så är det ena ämne som heter Red 40, alltså rätt fjörste, som här var sett samband vid kraftigare ADHD. Eller hyperaktivitet faktiskt. Så det har man kort ord alla ställen nästan 8 i USA. Ja, så igen alltså 2012 hur man helt sättningen jag var slätta ner. Så igen 2012 hur man i EU och i Danmark fjärna nekvavsner tillsättningar än någon. Så är det att man inte i alla fall hur mat som avskar och ger förvärrar att jag hade träck. Ja. Att det här är en kälta från fyrstan som beskriver det ordentligt väl. Men det att man för in och från EU så är och tänker några regler det visar sig att det här är evidens för att de som tänker någon avska. Ja. Så är det kaffe. Jag har i alla fall öliga ofta hört att jag hade så enten så kunde jag dricka sån kaffe så vill jag då avska inte sån akkurat samma kvällte och nöker kunde ta en kopp så såna det kvällte. Så är det alltså också tur på koffein avskar att jag hade det sånt annorlunda. Det som man nu hukt efter det är att dricka folk att jag hade mera kaffe och det gör det. De får mera kaffe, de får mera orskedrycker. Cola har ju koffein i. Och det dricker alltså mera av tog, ja. Det kan gänga ut i svön och man blir sån mera hyper av tog, ja. Så särskilt att det är vi bött och tannaren det att de skulle absolut inte dricka orskedryck. Och inte minst så det att jag hade. Ja. Och det visar sig att koffein avvarskar örvise hvis man har att jag hade en ånder. Alltså öll kunde ha ringt jag såna hvis jag dricker från en kaffe. Men jag följde vi att jag hade avvarskade ännu mer. Det kunde få mer så en trobläggar som i, kan man säga, i förvägen är en trobläggar. Det är som koffein är väldigt långt i kroppen eller till den här avvarskan tar vidare vid körtliga. Ja. Det rickar i mis. Det kan virka sissande jag nu om vi att jag hade. Att dricka kopp kaffe det kan bara få oss ner.
Och ju öron blir det bara ännu mer hyper. Några får nästan i angst för på ristas och ett är ganska också pröva det. Det kan eisne bättre om fokus hvis man hör att jag hade det är slä av självmedicinering att dricka sånt kaffe. Och tror ska jag dricka kaffe, man ska bara bevusst om att man ganska skönar en kväll. Ja. Så nu ska kosta in här alltså det är näck minne än vi halva i självant ja. Man ska kan sätta ett samband med att stägen för något annat men koffein har en avvisan mån här är inte samma avskan. Så hvis man säger kostregnet om te så är det ärmarska kaffe, kol och orskedrycker. Och hycker man ett koffein så är det max 400 milligram om dagen. Man kunde köra en hela plan men det är imist vad gränsen är. Den halter fra att dricka det sättna parst nåttra tog i kvöld. Och inte samman vi hela väg. Det kan faktiskt få tjara in jävla värre. Dricker man det samman vi hela vägen. Ja. Socker. Socker ger bötten hyper, det är något välkänt. Man hör det. Och hon får sockerschock och rennar runt och hänger på lampen och allt det. Faktum är att du hade ger att du har mera trångt ett socker. Man är mera sockerhungrande. Tar man hör att du hade. Och det man ser är att folk vet att du hade till äta och dricka mera sött än andra. Det är och som tror på det, jag kan köra 100%, men det är dopamin sökanden alla tog som gör att jag måste ha ett shota kick som affär av en shot om socker. Man ska kunna dricka en hela sådana vatten eller få sköta. Och det är sambandet med det. Att det är samband, inte orsök. Hvis man så säger det. Socker gör det irritabla. Det var ju så granskningen att hvis man äter ordentligt socker eller dricker det så kan man söka en avsamon. Alltså att det är just allt syndret irritabiliteter. Det är inte gott först år för det. Här är man bara just kanningar. Eller det är bara kanningar på botten som visar att det är en effekt av det. Och inte så som man tycker att vuxna. Det blir mer irritabla av att få en socker. Detta är orsök av blodsockerreglering och det är mest immun till botten. Till att har man inte diabetes så äger man inte vara så jävla avskriver av om man får en socker eller ej. Det är kroppen att hålla. Men det är sånt jag alltid jag syns det en för man har ett ordans en ordansmångd och särskilt så flotande så kunde en för folk att följa att det blir sån avska. Så är det där om det ökar hyperaktivitet att bli både hyper av att dricka eller få en socker. Här är det onkra kanningar där olja luktlar. Men det har varit att socker ökar hyperaktivitet. Men så har man prövat att göra om att det till man också kan ta nog passa. Här man blindar och att blinda betyder att folk får att det vet inte om det får socker eller ej. Det vill säga att du får socker men faktiskt är det inte light, det är inte oj. Och ta effekten väck. Så alla de här kanningarna som är där visar sig att då i botten och grund inte ordentliga ökar om hyperaktivitet att få en socker. Ja. Samman omtidje kan man säga här att socker ökar inte vantan för att jag hade. Socker gör inte botten så hyperaktiv. Men att folk att jag dricka eller äta mer socker än andra. Kvärt kom så först att jag hade som gör att dricka mer eller det att du dricker man sådant så först ofta att jag hade till det som man så ofta ska kanna. Och att det vi att äta eller dricka näck socker till något som avskar ölpött. Det kommer ju istället för annan mat eller annan dricka som du helst skulle jag finna. Alltså först näck socker köken dagen eller dricka näck sött ja men så först minne vatten och mjölk och goda mäta. Så det är ju så inte gott för när kan få näck vad det som kan hjälpa vi tog är att äta näck protein eller få näck kostfiber så först du kör så söta ton eller du får så du minne söta ton det är det så först säga. Så att det gott då bara. Ja. Så är det som är ordentligt avhåverst. Jag snackar ju om att vi är man eller vi väkt. Det kan avvarska alltså av helvaje och det kan ta man ro vitcherder så kan man nästan ha troblaga vid väkt. Och så kommer man några öliga ekvisligt höll här halvtid. Det är att bötten att jag det har varit 20-30% högre vanta för att vi har förnäck och av vuxen har varit 70% högre vanta för vi har förnäck.
Så övervikt och ADHD hänger alltså samman. Här talar vi om overgjørst ADHD. Ofta tar man hör ADHD så äter man ofta som största som känslan det är alltså emotional eating. Och det är samband det kallar man ofta binge eating att man simpelthen inte fattar allt. Man blir bara vid äta och följer inte. Det kan vara alltså tröstespise eller vad man så än kallar det. Det kan bara vara att man otillvita äter utan att få det via man äter. Här har vi så hukt in och de som har binge eating disorder det är en sjuka här man överäter och det vi ofta öliga nekv. Här är det upp mot 40% som har ADHD. Så är det 24% det är 24% av onkeln sjukon här det har ADHD. Så här är det i allra högsta grad en sammanhang. Vuxen vid ADHD har upp i 5-4 oftare som tommer på binge eating. Det är inte som får stafest diagnoserna, men det har vi det träckande vi att ordentligt iveräta och i perioden ett långt kvalitet eller simpelthen inte fatterhalta. Och det är särskilt kvinnor som har varit här minstre. Vi att iveräta. Det kunde eisne som jag skriver här, utan man får hickra på ätingar och alltså är det inte bara binge eating, det är eisne till vi att vara öliga restriktiva vid omkring. Man fjärnar allt möjligt och bara äter ordentligt fatting. Eller man äter tar man kötter eller tar man rytler eller tar man stressar eller tar man gläver ska det feiras. Det är folk vet att det är mera det är mera här att det gör mera då. Vad är det som gör det kan man så säga. Hur hänger det samman med att jag hade det är executive-funktionen det har vi också haft i olika Lima-café och man blir så klokare på det. Det är vi man är väldigt planlägga och ha överblick och för att ut i livet det som man planlägger och regulera känslorna allt det spelar in och det är liksom kallt vi med. Man brukar ganska med som självmedicinering för att regulera det dopamin som alla är det kör bara så man äta. Man ser att isne tar folk som får halva det hjälper mig det är på halva men om kvalitet att för år så är det ordentlig binge eating om kvalitet så ska det allt inhämtas på en eller annan måte. Inte öll. Så någon ska det helt äta om kvalitet men det som har tendens lättare det är att ordentlig om kvalitet. Och här kan man så säga att jag hade halva åren har minkat faktiskt det. Så länge han är i kroppen så länge han rickar så har du inte hattar. Här är man hukt och att jag hade för man att jag hade halva så hur man inte heter minst. Vi binge eating. Ja. Ja, nu är det faktiskt Arne tog. Det är så det vi huxar alla nu kommer spurningar, men ja. Samman omtidget, alltså granskningen visar är att här är alltså mäter eller koster som kan avvarska att jag har det. Man ska omhuxa fiskolja att täcka det. Man ska kanske kanna om här är mangel på zink och jod och magnesium. D-vitamin. Och hvis det är också som trycker, hvis det är också som man häver en idé om kan göra att vattnet eller att ofärda värre så kan man röjna efter eliminationsdiet men allt är ju samra vi fagfolk, laknar, dietist och man ska fylla ordentligt. Det ska helst innatter. Det ska helst komma åter menyerna till som man är fjärna. Och över och övervikt det hänger samman vi hade haft det. Det är näckmare vanligt så först vi hade det än gör. Och så bara för att se det först kostar kan inte lära att jag hade det. Och vi kunde inte för äta örvelse och så halta vi det och inte ha bruk för några ära vitcher. Alltså att jag hade halva över det stadigt det som visade sig över alla granskningar berskattlander att det var störst effekt. Ja. Nu huxar jag faktiskt bara att nu har vi touch mot rätt jag spitat i jöknen om det där spårningar eller hettar vid granskningarna. Jag kom in och så rann jag rå in så nu är det mer så kan vi veta om att jag hade och kost. Ja. Och jag kan alltid av streama så. Tack. Jeg stiller spørgsmålet på dansk, det håber jeg er okay. Da du talte om, at man kunne se i sine blodprøver, om man har nok af de forskellige vitaminer og mineraler, så er der jo nogle referenceniveauer, og de referenceniveauer er jo lidt forskellige for de forskellige lande, og jeg ved, at i Danmark, jeg kan ikke huske, om det er D-vitamin eller hvad det er, der har vi et lavere referenceniveau end andre steder.
Så hvad er det, altså hvordan skal man ligesom tage højde for det? Nu kan jeg sige, at mit eget D-vitamin, det ligger lige over, så det er sådan set godkendt. Men derfor kan jeg vel godt personligt mangle det, tænker jeg. Og det er ikke mig personligt, du skal svare for, men det her med referenceindtagene. Ja, sånn, det er veldig bra spørninger. Bære i land, det imisk, referansenivå, altså det som man uppfattar som normalt. Men eisne, med til andre det, men her det flott i ørlig, så jeg ble oppbyggende dietister for faktisk 20 år siden. Her man fyrir seg at det skulle ligge 25 så var det funnet. Nå vet jeg det i hvert fall her hjemme av halvtrus. Så det brøytest alle togene. Så er du ikke svære på helt presist om... det har vi faktisk ikke hukket på helt om det er noen som tror på at det skulle ligge hakre. Er det synes det du mener vi? Ja. Det har du ikke å si, men det er øyelig immens, det passer fra land til land. Og det kan en som gjort der, det er for jeg skjønner ut fra at du er normal noen som to i land noen til jeg var kanna. Men her var det i hvert fall andre kanninger som var på tvers av land. Her man så hikker, okej, blir det betraktat som för lite, ja men så har man mer symptomer. Ja. Ja, så att det är det bästa Sverige kan ge. Ja. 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 Hej. Jag har en spurning till att du hade och socker. Du nämnde att böten generellt och inte specifikt böten med ADHD blev mer irritabel av att få socker. Och så nämnde du och akkurat om sockerfritt och varför avvarskan det här var akkurat här faktiskt fick jag ordentligt vik att de inte är avvarskan den samma eller menar du vi är sockerfria att det missar avvarskan. Ja, alltså nej, det var nämligen en kanning här man har hukt och sagt okej, nu prövade jag göra riktigt socker till bötterna. Men så gör man det delt upp att det helt det var socker. Man gör en sån placebo. Så att det inte vet om det får socker eller sockerfritt. Och ta var under månader. Det vill säga att det sockerfria avskar på samma mat som tar vi socker. Det vill säga att det var inte ordentligt socker som gör det. Men ett land vi att få att det kan gott vara att det är vi att du har det man över det dopamin i alla att sockerfritt är ska kan stilla till att drunkna. Men ta avskar det ju inte blodsocker och du först inte att det är hej som du först hvis du först ordentligt socker. Så sjön har i komplexion av sockerfrukt om jag anbefaller sockerfrukt till choklad akkurat det. Men det menar mer att äta ganska mat som inte är lugna ex sött. Ja. Ja. Var det svär på det? Ja. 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 Okej. Så kommer vi för paus och få oss en dröm. Socker och kosten här. Ja. Tack.
Ja. Ja, tid. Nu får vi da börja attor. Är det då? Hej, hej. Så börjar vi ett atter. Jag har alltid här i tentra som är. Ja. Och vi fyllt mer av kaffe. Ja. Som sagt så var som första parste var om all möjliga granskningar utslut och kanningar. Som man inte alltid direkt kan omsätta till att så det så som man ska leta. Det är kanningar som visar forskjelligt. Så det som vi får till nu det är inte mer sort gerandesligt. Är dock inte mer underhållande och är dock känner sig åter. Tui att säga ja men så är man bara så att det kanningar visar det och ger man så till verkligheten. En vanlig støvar, så jeg på meg at jeg hadde, det er at, jeg vet ikke, glömma det äta. Och så knappt man fri fra arbeidet, og så man glemt äta till man sitter simpelthen så opptidsen atlandagen. Og tar det da lagt affæra til at bare äta akkurst, eller drikke, kjøpe også Vindheim, eller akkurat. Jeg kom noen støvån, så ser til at jeg alltid etter noe så skek. Fragrangen på det er det som heter time blindness. Man är tog blindne, som man har haft det ofta. Man føler ikke at tog en fer. Ganske ikke planlagt noe. Man går med pakka bi, og man vet ikke faktisk vi ordentligt. Og så er man hyperfokus og tog oppgavene man sitter vi. Og så det så kjent innenfor at jeg har det utdef øye og utdef sin. Ja, men hvis man hadde stendt på en tid, så har vi glemt om at det faktisk er til. At det er øyelig kjent. Og jeg har hørt ikke folk snakke om akkurat der. Och så är det vi bara ja okej, nu är det ett bara akkurst. Bara akkurst av någon. Du har vi köpt in en hälsokommande. Jag har inte gott att välja mitten i kölskapet någon, men där klockan är 6 så är det utlikvatten arbete. Då ska jag röra sig för att välja vad du ska göra. Så du först bara Mr. Lee och ganska 4 kvällar ja. Att det är ringt att välja, tar man att jag det. Det kallas då en decision fatigue, alltså jag orkar några väl. Fint att jag känner jag är berättar. Och ofta är det inte det att man inte har lagt en atlan eller man har planer och goda intentioner. Det är bara det att det kommer stitch ringt att föra det ut. Till dömes att det är vi vet jag och teenager och det är nog så känt för dig. Att jag inte med packan så kommer det hem så gör det som Mr. Lee istället för ja. Schalt om man tar så vet jag om det. Ja, och det är inte bara att du tannaren vi att jag hade men ganska alla tannaren. Ganska alla tannaren syns att jag hade en mitten. Det är en kvar som är känd ordentligt väl. Jag tror att det bara nu får man lite lätt. Beina vi är vet jag. Du så sent uppe skontat ut från hörna. Morgonen, du først ikke til døvra, at arbeids, glemmer for å få boi, du lykker, bare lykkes. Jeg skal bare lykke gjøre etter livet. Og så enda du bare vil kjøpe fullt av fastfood og bombe hjem, og så blir du ordentlig. Så kan man do det, ordentlig flower, og neste dag så enda du lykker du alt. Alt om igjen. Etter at jeg har det, gjør ofte at man føler meg alltid skumt. Alltid, jeg skal lykke her til og her, jeg skal lykke ordentlig hatt der, og alt det her. Man kan vara dysregulerad på nekva matar. Man kan inte planlagt något. Och det är inte det allt ett lunch också. Ja, men hvis vi inte gör det så kan det också detta fullkomligt. Det är en samma vis ner. Binge eating som vi snackar om. Overallt. Så det ser vi över hangry. Jag minns en psykiater säger mig att först att det blev lättare till som heter hangry. Alltså hungry och angry i en annan. Du är irriterad och ganska skolandrigerad och äckliga, utadregerande och det säger att du är aggressiv, är inte ganska hem. Men så börjar läraren lägga mest till att det säljer här ta matpackat eller ta dörrpassan ska vara.
Det kan være at du ikke føler at du er svengt. Du føler simpelthen ikke svångt. Føler ikke, altså, det er interoception som jeg nevnte i Johanne. Det kan gjøre at du ringte å føle hita, pyne, kulta. Jeg ser tingene som andre føler. Og tog vi det ofte, det er for lengt og du først er reda. Her hjemme har vi i hvert fall øl ofte. Vi bøtt noen sjølve må størst og jeg sender til til snakka til følge. Og da blir jeg blå sånn alt ganger motor. Okej, när neta. Bom. Janeta. Och så klarar han bättre att tackla Jenstein och Löve och där svär uppgångar att nå. Jag snackar känt att. Så det är vi i 8 av vita bättre. Öll under te sån det jag med att land det jag bara sånt in. Alltså det har gott familjeliv. Vi kan inte spela det vi där på kvarskväll. Är så doven, är så vanlig. Man ofta är självkritisk, man att jag att man upplever nästan liv är det inte etnast. Ofta är det visst övergjort. Ringte jag skipa där igen och så är det visst en exekutiv funktion och natter. Det ringte jag planlägga, ringte jag överblick och allt det. Och det kan bli att läsa av såna konstanta skom och minnevärt eller minnevirre eller så lockt skjoldsvirre ganska. Ja. Och så är det att kända här nu vart. Nu för igång tycker jag. Jag börjar i morgon. Det var överses för. Köpte några man får alla möjliga journals, resten av förskrivet sånt, ne. Ett lat att finna net någon printat ut, jag mäta att land work on lite om brukar hela söndag planlägga jag mät nyer och illöt alla såna. Men de gick där och kommer så det glömt. Du borde lägga mät ut från följdes med fiasko och himmätren ända ganska skull. Och så att det nästa vecka men så blir det om att och det är vi, ja men jag lägger planer, jag har ordentligt bruk för att här är en attland. Jag har ordentligt bruk för strukturen och ner och rutiner. Och man får huska att alla tog i hatta för att göra. Och dopaminet gör att det är bara nu är för att göra det, men inte i med att man kan man så behöver orska till i morgon. Eller om en vecka. Och tar planer som man så gör tar mäknar man inte alltid fullföra. Detta var en sån sjö som jag fann och tänkte skriva en in här på ett. Alla kalendarner som jag omkant fick brukt. Bunkar av boken hemma eller kalendaren och attlander om planläggning. Hitteln är full av kalendaren och sådana journals som du attlar jag får skilla gärna vi. Du vill det vara en firmin för bötterna. Väl fyrräka äta sånt. Men så gör man upp att allt vad det gör. Det är inte det samma som Johanne, att du tar vad som struktur någon du gör det där. Du vill gärna, motivationen manglar inte om bättre vänner. Och så första känslan, men jag klarar det inte. Alla klarar det. Det då inte. Kanske är det ostafest eller att jag har det. Ja. Så det var också känt av vi att jag hade eller fast vi att jag hade att struktur, rutiner är ordentligt viktigt, men jag hatar regler. Jag ska komma och se mer vad det ska göra. Så du har den ikke bedre, så du fyller en fast i atlan ved første måltøyen, så du vet hva det er. Du kan bruke apper og skrasete og planlegge det ved, men knapplig så er det bare, er så bunten, er pura fenka. Det var som regel noen her, nå får jeg bråte ut da. Det vil si at du søker struktur, men så føles det ofleksibelt og kvelden du stekker på etter. Altså, ødelig tingene kunne gå blanda sammen, altså, det har gått for alt i egnen. Så, alla så stövnar är som är vant till onkel här inne känner nog väl att det. Till han erbjuder man här hvis man ska kalla så radio var först vi att jag hade om affilje som kostar någon som är och granskningen som är fyllde Johanne eller fortalt till Johanne. Så det vi kostar och vi tar kostar allmän kostar och allt det. Det är inte galve time men det är ringt att fylla. Till vännerna skulle införas. Och man ska på vårt om man har några avbjörningar hvis man har att göra det. Man har några avbjörningar som man har bad med att göra det. Det handlar inte bara om att säga hatt det sånt och hatt det sånt och så gör man så. Så är det ju inte, så är folk ju inte. Så man har en tendens att glömma och inte för ut livet själv om man attlas där. Och så ska man minnas till att lära sig nya vänner hvis du tar vi för att göra. Det som man lär cykla. Man lär det först för man ska bli om att.
är man doda och gör man upp en av vägen men så lär man det inte. Ja. Kom in och några fenomen här på och så kommer vi sen då till att vi kan göra vita. Snacking är ett ting innanför att jag hade. Det är en särskilt att det inte för helva som må ha också munnen till äta och snacka alla tøyna. Det är det dopamin som står i. Så och samma troanen här som vi snackar med Johan äter socker och snacks där var ju så granskning man gör. Man äter mer socker tar man hävdar att jag det. Ofta tar man äter så ordentligt och kniskar så till på. Så stretcha här. Tar man äter så ordentligt så kan det säga att trångten blir mera att få så kött att äta. Det går vi tog är att man kan vara inte framför lägga atlan. Till döms att trycka samman för morgonmat så är allt för skete. Och äter man till döms sunt fett och protein till alla måltider så är man mättare och det kan stabilisera det. Hellre som man bara äter det vet jag en franskbrödsstycke eller cornflakes. Alltså det är bättre att äta havregryn än att äta cornflakes. Och så kan man göra det här man sätter en alarm att ringa tar man ska äta. Alltså det kan vara en sån användning man kan bruka. Okej, nu är det att äta, nu är det att äta. Det ska ganska sån fjollot, men det rycker i alla fall. Eisen hvis man över bötten. Det är som vi snackar om, såt av vatten, det fyller näck. Och det ger nog äta socker till kroppen, är man att man dricker kött, juice, orskedrycker och så där. Här kan det vara en möjlighet, inte det anbefaller light såt av vatten, men så man inte får sån socker att låta när man dricker light stämfyr eller bara brusvatten, kaffe, här och i. Så kan man bruka så dunkarna som vi har nämnt. Till att få nog att dricka, till att minka resten om man ser att man vill läckrolten. Ja. Att det till att det helvaren han gör att man får ringa mätarlist. Här är det några ting man ska huxa om. Är vant jag att känna till det. Man ska äta armar för helvaren. Så som helvaren är teaching så minka mätarlisterna. Så hvis man äter ett gott måltid armar för mätarlist. Nej, armar för morgonmat. Och så kan man sätta alarm jag ska äta 8:12 och äta 8:03 ganska. Och äta en god nattra eller sent om kvällen tar jag visklarna för en så att det inte bara blir ut lite binge eating och en riktig och sånt. Och att dricka proteinryck dröken där igen kan hjälpa. Jag minns jag brukade själv ta döttra minne bara kakao eller sån där jag vet inte muslibarrer eller sort. Så att det kom också ner och i sån blev så ett la fyra jag var då något att och så ska man känna att det alltid kan är det så ringt och så ska man kan om ett rätt helva om det är rätt mångt man fär tror jag kan nästan göra måna här är en ordentlig grej här och dietistplan och när från 2020 som är ordentlig om efter ta bort med sig helva så det nej med mätale så det är inte analys än jag vuxna. Här är det något gott att man säger att det är fast touchpunkt till alla måltider. Man simpelthen har morgonmat och frokost och nattra och mittelmålan är fastsätter in i vikskiften till dem står jag till hemma. Så det är viktigt att man äter morgonmat och arren. Man tar tabletterna. Och så kan man bruka sånt här kommer lukka vis onkerdömer på det. Det som det dricker jöken där med en helvar ner i kroppen. Att det är orskrukt, proteinrukt så det inte häpar sig för en ägg. Nökerbötten är det öliga selektivt. De inte tar allt blanda samman så det är gott att dela det upp. Att äpplen och grömmete och köttet och såsen allt är fyra skje. Det kan man göra på en mat där. Ja. Och att fylla av ta mätarlisten rätt från kvällen. Fylla av i omkring gåen och inte nokta att se igen till för sent för äta nu ut det här var bruk för dig. För att som inhämta det som det inte har ätit där inne. Och så ska man nästan välja sina kamper. Det är okej att man inte ger helska med att kunna nästa dag och att måltid är det. Alltså i alla fall redan är och för äldre vi på någon som här var förskäliga avgångar så är det som ja men det må äta sånt. Det kan kanske brytas till bara att det må äta. Punktum. Bara att det får äta är nog och är okej med det. Och i en period i alla fall. Ja.
Så här heter från MBM, alltså nu är det så nytt kom här Power Shake. Jag har så smakat det skulle vara också i centrum av jordbär. Smatcha. Här är 20 gram protein och en sån hade just lagt lägga samman. Det är som en mjölkavöra. Utan socker så det är nog så lagt i kolväte och så är det vi blå jordbärsmak och så är det så vanligt restyoghurtna. Här är det mer protein och jag kan mätta oss väl. Vi fitt. Och så är det ser alltså sonen som han brukar lägga vatten och utrotta kakao. Här är 20 gram protein i en sån lucka som i hässon. Och så är det kakao. Hatt det sån gå man kan bruka hellre än sunkust och saft. Så ta vatten och sorta. Så kan man bruka så som proteinbarrer eller nötter eller juice, några kex att häva som är nem att komma till och nem att äta hvis mätarlisten lika är det här. Man kan göra sån hemmagjorda smoothies så har man så korvmjölkavör eller yoghurt eller också oja så det ger oss inte protein. Ja. Så att som nöker brukar till eisnis här drickner som affär för apoteken och hvis bara som slett i rörs äta så kan man eisne få en recept på dricker eller orskedricker från apoteken som vi brukar till kycklingar sorta. Det är några få som nöjast för här till det är näck mer i time än det är i. Det är man kan köpa i handeln. Men som helt har ju inte ta är nöjast för här till. Ja. Så det är ting som är helt väldigt smart. Nu har vi sitter ju och hukt en hundastrycker på att vi att jag hade. Så kan jag kalla det dopamin sandwich. Alltså du gör en sandwich av rutine, nutjon och en belöning. Hvis man huxar det in tar man till de fyrräkar kvar kan vara till mittelmålare. Här ska vara också du känner och damer, alltså också rutiner och du känner att det. Ska det vara också nytt. Det kan till dem för eller flotta liter eller spännande och också nytt som kan prövas. Och ett slag av belöning. Hvis du huxar till självan så kan det vara det att okej, det är det hettar. Så för sätta mig vid en serie eller för lock tilltag så kommer biljetter till lockkost eller släpper jag sitter bara lust att tonlike eller ett annat. Till att man vet att man blir mer så läckersulten tar man chase och man vet att man gläser till lockkost så som stimulerar det bättre, ja. När kostar ser man såna man får bäta läskar men man kan också bruka så fitte muffinsformaner till sån 6 rum. Och det är alltså ideellt till bøtt. Det är alltid delt upp. Hemma har vi själv en sån runt ett läskar. Alltså 6 rum bara en mitta och så 5 rum runt om. Alltså det bästa den yngsta döttern som är för att få. Så ska aldrig huxa 6 ims ting in. Istället för berga bröstische. Så kör jag brej här och blabber här och saltstänger här och ganska ostahaps och blandat där centra. Här är ju sånt där friska frukt och har också chips och nötter. Och grummet i eisen i popcornna. Alltså det är att det är fint målt då. Man kan bruka det till nottra. Att det är brej och så är det också pålägg och bara som skivan i rotlar sig man kanske proppa in i. Här är ordentligt för äldre vi bötnar vi att jag hade som halta hettar germon. Det är det helt annorlunda. Hvis det brukar hettar som utgångspunkt. Det är väl krassna bötnar så heter eisen alla väläckna. Hvis man huxar sin rum kvar man kör i så man spärrar kör 6 slå frukt eller ett annat men det simpelt varierar det mellan proteinkällor och också fett och i ja och salt och bröste och ja helst vara en kombination av safe food som är också känt och också nytt för jag stimulerar till att jag hade hormoner till dopamin och nytt spännande, ja. Ja, en vinkona som är överraskad att jag hade hon planerat gerret till notcha till bottna. Så sker hon brej och i tryckantar ristata här och så har hon ost en örn och lite och på handa maten så äter det tillsammans så det finns akkurat som vi så smurt en breja bor eller bra breja en tallerska. Så är alltid det gott. Här är några husgott bara textbaserat så som jag också är kan bruka. De står ena kan bestå av kex, ostahaps, surpåpatar, hummus, det har inte mycket äta men också rätt. Och kurskustavar och popcorn. Alltså faktiskt en varierar tallerskor tillsammans. Det kan också vara man brukar rista upp det, koka ägg, blabber, saltstänger, myska choklad i biten och så äskar. Bötten som är äta vanliga äskar ur fristaren. Det smakar helt annorlunda så det är friskt. Det är som bom. Alltså du ska pröva det.
det är det alltså. Så är det hör och eller är det här där och smakar det sött. Så det är läckert det frist. Och så kommer jag istället så flyser skinket och pilser det dama fiskapilse eller ett landa och så det tar stilla skär det i petter. Kvar det ristar han eller i ovnen så blir det ordentligt läckert. Kan man dippa det roma ost, ha några gullarötter, och så är det bananflysar man kan köpa. Det är också sött och ja. Att man kan variera det på öliga mat där. Hvis man bara huxar sig inte om. Det ska vara sin tråk för ju nå. Ja. Ja, tar man hör att jag hade så kan det vara också spännande för att köpa in. Jag kan lägga lista uppe på ett. Okej, man gör en lista för man att köpa. Så kommer man allt möjligt och som man släcker då att man tumsfyller listan där. Så ska man välja mellan till dömes två mäskor av ketchup till allt för mig. Det klarar man själv att välja mellan. Så kommer allt tingen i efter. Och tar man så äntligen till kassan så blir man öliga åtålen. Alltså, det kan vara nekva variationer och snära. Men det är affär att köpa in är en fyrtugga ofta. Så man kan ha alla möjliga planer och göra den listan där, men det enda vi man köper också helt annat. Jag inte känner det. Jag brukar i alla fall själv nekva pengar för jag får köpa in en tar med en kämmer. Det han fyller bara listan. Och så får jag nästan vita. Hur då inte annat köpt? Det står jag, men för hundan ska köpa också annat. Mega ospännande alltså. Ja. Fyller det allt för väl. Ja. Så man ska också vara bevisst om att det är att jag hade man kan inte göra allt. Och vänner kan man börja vid. Till dömes sätter vi att tar man gör med så kan man göra stora portioner. Gör man kött eller frikadeller eller ett eller annat gör så dubbelt. Man rys kommer man dubbelt snäck som man attlar och går med resten. Deilige portioner, det kan till dömes för alla vikna. Det är så food prepping, alltså det är nog så skräck. Så släpp du fra att täcka snäck väl, kökna vikna och stanna lunch i köknen. Så du ska göra något sånt. Rys är koka och här ligger kullingar som är stokter och skåren och allt klost. Just bara något rätt vi tog, ja. Du kan göra det lätt. Skriv en lista. Vad har medelmorg med? Hatt där. 5 ting. Trutjar med packar. Hatta ska jag in, hatta ska jag in, hatta ska jag in. Alltså det kan vara det viskar nog snäck vad skulle lista på andra men det kan hjälpa. Eller 5 latta dörrar som man alltid är inne. Och så köper du det in så du alltid kan göra häsa tingen i det minsta. Det annars är det vi man blir trött av att ta out alla tog ju bestämma sig för att välja och ska vilja vi ha något kväll och det blir alla tog och så ändå ofta vi dricker det samma alla tog. Det kan vi i mat. Och så kan man välja att inrätta sig sånt annorlunda att det såna blir skönligare att man till dömes fliseta, skär det skivar, lägger det fram och i köksnsikt utlöt. Så att till dömes häva det och i biten eller i portionen runt det. Det är det vi hade hade visst att såna inte sast, ja men så är det så är så det bara väck. Så äter man alltid. Bara för jag minns allt att det vi går så ringte era filcha för Shellion tar man hör att jag hade så det är absolut inte allt detta som rycker till öll. Man kan till dömes göra när visuella vik och atlan. Här en vecka och så skriver man kvätt till morgon med hasa det kvätt till dövra eller med packa. Det till dömes vis man själv behöver det kvätt till nottra. Du så hävd du till avgörna ena för ska på filcha då ja. För nöker det ordentligt gott. Det ger struktur, det ger överblick, det ger så det får skiligt. Och du släpper fra som väl någon och för nöker det ordentligt. Klarar det slett inte, ja. Jag vet inte att nöker ger på hämta maten. Det ger maten klaran, till dem köper man ett broccoli. Så ser man något, det är till maten och höstdagen. Okej, så har jag brukt det. Så gulrötterna, det är det här och här. Ryse är det här. Så man, inte det kan karas i löt så det är klart. Men det kan också bara vara hatt det här i färg hava. Så som man får brukta samma djukvikna. Ja. Jag säkert för öl deilt ut att det. Så också bara kommer sen in efter vi att preppa. Att göra det lätt, fyrräka, till det ger en forskilla, ger en rutin hvis man gör det. Hvis man till dømes brukar en sån där eller lägger det. De som gör det är ordentligt glad för det. Det är säkert skickligt att rycka till det. Så man brukar 1-2 timmar, går musik fra hur fri och gör det där. Så kan man till dømes börja vid att
koka, alltså det ris, steika grømmede, koka kulling, eller steika det, hva man så en damer, i stor portion och dela det runt. Så det klart alla vikna. Så kan man skära gulrötter, agurk, grönsa salat så det klart bruka. Man kan samla, hvis man damer så får smoothies eller ett landa, kan ha det på påsar. Det ser frukterna i dunk, 5 påsar så är det klart korra i blendaren där man ska ha det. Eller boxarna bara. Då kan man koka 6 ägg som är till kon enkelt om det. Till att hvis man ska koka ägg kvant det så får man inte göra det. Jag menar, jag kokar hemma här är plats till 6 ägg så är man förbi bättre. Så äter jag inte mer. Så kan man äta tack var morgonmat eller till morgon för morgonen. Ja. Så kan man göra klart till medpackar. Man också tror jag medpackar in på en av och frysta kanske hvis man har stockt kulling och frysta ner hans grömmet till hatt kulling i frysta som blir ner. Så det är klart till nästöver tar man inte anar kan man ska göra. Och så är det ett viktigt fyllelse i gömslarna. En snackskuffe vid yndlingssnacks lötta det och gärna också sånt eisnä. Inte det man ska gänga äta tog alla tog men ta det så är det gott att ha. Ja. Det som är som dietister ofta vill spurt om det är kanske man kostar ett land. Och så att jag också säga att det kan man gott. Det är bara inte ska lycka kosta ett land. Alltså, ötla vi ska. Här så ett döm ju beina som kan vara sin att jag hade vinnarlig. Och jag förklarar att inte vi att jag hade strategin i 18-4. Så man löser upp klart sig. Så tar man och dricker vatten. Tar fiskolja och D-vitamin. Och det är simpelthen strategin vi tog är att du höra klart. Det ska stanta klart ett glas och jag ser ölen det ska alltid stanta samma sted. Så upp och så är det blod att en rutin att när du gör den här grejen. Man ser en 24 så en vänne. Så då skapar vi Anna. Men det ska vara lätt. Det ska standa klart. 7:30 ett morgonmat, det kan vara akkurat. Hvis det ska vara ordentligt gott och du först bär fett och protein så är det ganska yoghurt, du müsli och en bananskal ner, eller det kan vara ett ägg eller 2 och fullkornsbröd. Alltså det är simpelt. Det kan vara havregryn till det som funkt. Strategin med det är att det är proteinrikt och det är lätt. Inte nu koka i arn. Så är det mittelmålet. Nu får jag bara tjökna bara för att förklara att jag huxar det. Du kan ta till att det blir koka ägg och en frukt. En proteinbar och hvis det ska ordla lätt. Och det är man kallar, alltså i engelska tal kallar man ofta grab and go snacks. Det behöver inte alltid vara en fransk hotdog. Ett lakshort. Dövren, här kan det vara resten från jar. Vi har söndra grömmet jag tror att ett lättland. Och strategin tog jag alltid dubbla person till att äta den efter. Så är det som klon tror alltså heter reella nekka måltider. Det är det. Tror i mittelmålet så kan man till dem ha det klart. Nötter och torska frukt man kan köra det lite på så hvis man vill. Ordentligt preppa det. Ett lämman är det ganska hvis man tar en pinne potter vid en ryskkex det är inte kalorier tillsammans och då mättar det inte. Det är inte protein och fett och jäst ja. Ja. Så blir man så hungry. Till dövra så kan det vara här är bara akkurat konkret sagt bäckar laxer det vi snackar om efter fiskolja vi äter för lite av naturliga fiskolja. Det kan vara bäckar laxer vi omkring ombägga och natt vi. Och det är långt lagt klart och äter oilade som vi snackar i morgon. Prepparen från sonden ska börja ånden ganska. Och så klockan 9 kan det vara också lätt. Hvis det är ju till några säger bara att det äter släcke att man åt från kvällen och det kan man inte gott göra. Men man kan också ha gott av att äta också från kvällen hvis man är ordentligt svänger där man vill sjunka. Så hur han nämnde det vi utskötte äter man också selektivt så är det gott att ta multivitamin och ränekbötten äter man selektivt så att det får halva. Men då hvis man nu gör hettar så kan man ta några utskötter att rätt. Heter det också varierar och kostar här i berg kostfiber här i grömmet det fylls åt en kostar av någon. Och stabilt alltså inte oregleligt. Och så kan man ta i utskötning av träd och nu har vi skrivit uppe vatten och fiskolja och D-vitamin det får inte kombinera det är D-vitamin ett fettupplösligt vitamin så det ska man helst ta samma mäte. Men här tar man då samma fiskolja det får inte det kanske upptäckas hvis man kör några fett tar man tar det. Eller upptäcks rättla. Ja.
Och I förrjun hur det visste att det kan inga som gjort det att flest manglar D-vitamin hvis det ikke tar skudd. Så det är gott att få. Ja. För jag tackar inte samman vi är ner kostrånen. Så tänkte jag korta samman en ordentlig text tungt här, men det är också viktigt att få några att jag hatar vinnarlig kostråd. Här är det av dem. Rutiner, det är det ena. Det är viktigt för rutiner. Så man har fasta tojer och man har fasta dier till åkost. Gör det skönligt, hängde upp ett låsort. Och det är skulle helst för lojka. Det är det som de flesta tror jag väl vid. Bär vuxna och bött. Så är det vi 4 räka och där kan man göra med atlan. Gör en vecka sen. Hemma till åkon har vi korsta upp och ner. En evigång hade vi där varje vecka. Och då hade vi till exempel en lista. Vi åt möjligen döver och botten för glasskruv och de har tid isne. Och så var det bara okej. Kan sätta oss samman. Vi tar hattar och så var det vi kan få vi tar en trusch i ska döver allt som vi domte. Så pilkar vi bara ura. Och så känner jag att så är det för ura astrologal. Så nu är det bara så. Det är så ta arbete ofta om kvällen och så för jag med skulle standa och ända vi kan en pizza i ånden kvällskväll så blev det fast. För att så kort vi vad dora han att göra eller kan han hit upp att till och så ska man ta sig av gärna att låta vi. I allt det rycker ordentligt väl tar man kurda och det är okej man ska kurda alla tog. Och gärna dubbelta person alltså så är det nocka. Och så är det vi att ut av öj ut av synd där hälsa gå främst och hitt attast. Annars glömmer man det till. Så är det proteinkält någon jag har sagt det också ofta nu få ankra proteinkält inte kvar jag måste ta kan göra det mättare och bättre vid hos annat. Ja. Och det som vi det testmål kallar för shota och sina kolväte det är inte alltid så jag vill förklara det men det är fullkott och kostfiber som ska till för att det ska bli sent. Det shota kolväte det är det rena kvita stövelse och kvitt pasta, kvitt bröd och allt det. Det är inte man ska äta mest av och då såg vi det det hänger sin samman vi att jag hade alltså koncentration och hyperaktivitet och sånt där. Så pröva att få sånt senare kolväte in till måltiderna resten folk skroft inne. Och så hvis man är så planlagt att man kan göra lilla packar av snacks. Så att man blir alltid läcker sulten. Så hvis det ligger klost alltså jag ger inte det själv. Jag får mig allt med men man får pröva det. Det har hjälpt mig att jag var portionerad och jag visste så att det inte det. Ja. Så är det med sansen och textur. Det rör jag bort som mest alltså ofta har vi anbefallt att man blendar till frukt. Nej, ofta har vi anbefallt att man blendar grömmete, lejk och sånt och i dövrar. Alltså nu är så sensitiv sån att det följer det och det smakar det och man kan inte snyta. Och ta alltid det lika bättre man bara delar upp. Men det är inte gott tror jag att man kan blanda det upp i. Men det som är lika ordentligt väl är att det är själv vi. Det är så tjocka för ui, det sker och det lär att det så kan man ha kakfigurer. Man kan köra ut hvis noterar vi att det är öliga ambitiöst men man kan gott pröva att ta in i mitten. Du tar färfax på att äta mer. Själv hvis det är kräs att det är vi ute. Och så kan man röjna äta till att som jag fortalte Jan att jag hade man äter ofta utan att vara tillvidare om det man lägger smärta man äter för näck man äter bara och så man är ansvarig man äter tar man ner till tister och ska ha kostrådgivning vid fölke och så tar så vi folk vi att jag hade ju spira vad det stod gör Anders och nu klarar ofta förklara ju då man fick te och det är som bara i halt jag vet inte alltså man minns man äter det åtlvita det kan göra att det blir inte mer tillvita att det inte är framför en skutcha eller från sjörspunna. Så hvis man kan ta sig ner vid bara samman utan utvärsp, utan skutchar så det blir roligt så är det mer bevisst om det. Men att jag har sagt några botten säljas ströst och kunde inte äta samma gör runt det blir som öl överska jag de teacher här och andra snackar här och ta förstorar ettla och så det är helt fint om man delar upp. Det har vi just gått för hemma och döttrar slapp äta i båda stående och ett i kammaren. Det är ett gott hosgott. Så får hon rå och resten kan så äta samman. Ja. Och så det allra viktigaste röjet är att vi är allt för ambitiöst. Att det blir perfekt. Man vet fyrt oss för själv. Det gänger omgående helt som atlan. Ungen gör allt detta här. Till läge brukar latta lösner. Till ivskott är inte alltid till stigar.
Och så viktigt att liksom okej, det var det fast ordentligt gott. Så kan man rosa sig om 4. Ta det gånger ordentligt gott. Ja. Att det är en sort att jag hade tänk man kan glömma ett alla dagen. Det kan man vara fullkomligt fixerad på ett ting som man bara äter alla tog. Man kan missa mätarlistan på grund av medicinen. Och så kan det ta timmar när man får bestämma sig för hur man ska leta. Alltså, allt detta kan vara galtande på samma dag och på samma person. Så att jag hade och med hade fyllt oss tillsammans. Ja. Vi inte så samma omtidje så kan man inte leka att jag hade och det är alltid heller inte några mening ut i men ofta har vi hört transporten hur så kan jag fjärna det kan jag dock som för att jag hade till att försvinna så får det bättre. Man kan i hvert fall vi är inte att ha som anklare vi är inte äta så ranna och sött och allt det kan man ge hela bästa försättningar för att han klarar sig så väl. Det kan inte fjärna det men några som Tomer kunde bli minne. Ja. Och så är det vi känner det. Vi skulle arbeta vi och inte mot att du hade någon. Att du hade har vi skrivit här snöjs om exakta trobläggare för atlan ut i livet. Det är inte här man manglar motivation. Ta motivation är inte nog så det är viktigt att vi känner att man har bruk för en krampon eller en stole eller användningen eller hjälp från öron. Och till dem så är det att du brukar sig i rapporna eller visuella planer eller också. Men det kan också vara det som är ett body doubling att man gör med samma med öron. Hvis det är 2 coachen gör det samma man kan också bruka det i FaceTime. Så ett simpelt en omkring. Som då pratar vi med en du sker. Några brukar videor från YouTube att göra med samma vi. Så nu får jag göra det här och så gör det där som inte live men vi fotlar långt och så kan man vara vi göra det akkurat samma så först akkurat göra med det så helt det där är gångt. Jag vet inte känner att det är på body doubling men det är väldigt känt innanför att jag hade det att man har bruk för att några andra personer är där till dömes hvis jag ska rota och med att man bara sitter nere och slappar av alltså ifall vi behöver rota så det är ordentligt irriterande. Men hvis han som eisen kan rota så om han bara torskar på och i en timme så hjälper det mig. Alltså det är klicka. Men det är så. Ettla att ja, jag var upplevd av döttern som är hon ska lockkost alltså hon blev pura. Men hvis jag som säger nu är det vitt där just nu. Så om jag inte hjälper eller gör något så hjälper det bara vi till stiger. Det är det som är body doubling. Man kan bruka det eller näck. Ja. Det kan det stå som det är spårningar till det. Och så det viktigaste är det är inte heilen som är i oleje. Man har bara bruk för övrigt i ampon. Det är väldigt viktigt. Det är inte galet vi har vad jag hade. Det är bara övrigt, ja. Så helt samman helt till sist, det är grömmet i fiskar har visst att det är väldigt gott. Du får omega-3 och du får protein, du får kostfiber. Det kan minka om de stravne symptomen som registreras vi. Det kan syndra kost och skojte. Man häver oftare mangel till ett tråta förskon och på särskilt D-vitamin och mineralnivå av fiskolja. Det kan hjälpa att ta sig i skojtene eller i hvert fall hvis man kan när man manglar det. Att skapa rutiner är virkelig viktigt. Annars føles allt så kaotiskt. Det kan göra att du fyrräkar det och att du får skapt några strukturer. Och att göra det lätt. Du må vidkänna. Du har att du får inte göra en funnan stora dörrar kvarskvöld. Det blir till. Så röjn och preppa det eller fyrräkar du själva. Och så det blir lättare för familjerna. Ja. Och så kommer vi till spurningarna. Hoppas du tar omkring att säga att det var sånt annorlunda än ta första. Ta det mer om vitan. Ja. Ja, det är äntligen välkommen att sätta spurningar. Ja. Ja, jag har en spurning till det är älskar förrest hemmabacka brei. Ja. Det är fullkornsbrei. Alltså förrest brei. Ja. Hemmabacka köpt. Ja. Här är det här av skalan alltså av skalan och tryck fort och det häller inte med att myska fullkornsbrei. Det är ganska mitt i mitten. När det är romjöl men det är imust. Hur är romjöl ganska en tom för en regel för hur tungt det är. Om hur mycket det är. Ja. Det är
jag halt man kan äta det goda samisk till ropre och jag hanterar nordlig jag har bott nere kvar ta åt vita bära myska breje så man till förra nu vill bara bära äta det också lavandelsropre ja men det är en blandning mellan kvitt och myst här är fullkorn och inte alltid myst chattner i ja så det är det som kostfiber ut ja ja Har du några spurningar annars? Alltså, jag kunde ta så lunch, men jag rönt begränsar mig. Och det är väldigt individuellt att ska folk och föräldrar och så stryet vi. Ja. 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 Då tar så att de är här vi protein drinkon alltså. Alltså är tättelbotten alltså det är ofta så runt det störst åttan om allt sort. Alltså vet jag aldrig också protein ska komma in på annan mat men ja vi tar väl dem sen drunk som alltså ni touche men jag klär till 8 nutje och jag kanske minst är stött eller så är det finns medicin i 12 år också där. Ja. Och jag har tappat så jag han börjar ta medicin. Ja. Så vet som sort här kunde hjälpa honom löpa det han tog mig väl att dricka sort här jag bara körde ut huxa kaka ska tävla kan ta starta jag vet inte alltid att jag skulle det förbacka väl det är som mamma och också är som det tar döttern som är ordläringa medalist alltså hon levde nästan på kaka utan ta medicin för sin rot om kvalitet ja det är stort lite men ja det kan hjälpa Eisen, det pjør ikke at det er som eide proteindrikker. Bare til at det er kakabrikker eller drekker yoghurt slåsser, så først du protein og du først kalorier inn. Hvis han damer har drikket det. ja. Og hvis han eter, altså eter han sletskjøkken det i nesten, eller hva? Jo, han äter havregrøt til morgenmat og nok spesifikt ved at han skal hava äta Arn har färmedicin ja, och jag tror sagt att vi lärare han ska hava ett frukost med packen just Arn har färmedicin. Ja. Det är gott ja. Men han är särskilt vikskiften han tappar. Och särskilt vikskiften tar det blir mer oregligt än vad det är gärna någon har haft en länka sommarferie så där. Där kan man se en nekva för en löpande nyschwenk. Nej. Och det är det ju. Det minka i matalisten. Ja, det som eisner till att tog hur man vurst att böt som inte har sväng på grund av helvan. Det kunde ofta gott räcka sig till att centra lugga. Ja. Det är inte sväng, det är inte äta men tog kan det se lite brickan är väl ett på. Ja, okej. Men i halt klart alltså visst det här var samband vi var någon ska träna så det är snart som kussen kan ta på sig och så kan man så säga man kunde snacka om att om det är okej för att bruka proteindryck visst det här är det att det är man köper själv ja det som lyckas till att han har alltså han har inte mjölka allergi kan vi vet av men har sjuan har helt lite haft problem vi att finns för neck av mjölk så han får inte mjölk han får inte yoghurt och sånt men han gått få sås vi flötta och eller en pannkaka eller en ois och sånt där så det lyckas han är för att tåla det mer och mer utan till att han får inte myntliga mjölk. Så finns det en koltablett. Ja. Men jag vet inte om det som kan erstatta en line. Alltså. Jo, men så det mesta drickande vid protein och i mjölkavörer. Ja. Så kan man så, visst det, jag vet inte akkurat jag tycker så om det är laktosa eller vad som gör det, att han får inte bugen av det och sånt. Alltså, men alltså, och det vet vi faktiskt helt inte. Det här är ju speciellt när det är sådär då. Men han kunde faktiskt inte säga helt precis. Han har ankrat tolerans, var det mjölk och socker ganska? Det är laktosa, ja, mjölk och socker. Ja. Nej, så vet du inte. Och man får alltid laktosefritt. Ja, laktosefritt. Det är eisenproblem med honom. Okej. Så är det så proteiner ganska? Ja. Ja, inte hvis han tål minne mångt. Nej. Så laktosaintolerans det är ofta många problem. Man kan gott tåla lydsyndrom men inte hvis det blir för näck. Ja. Och det är mer vanligt för att jag det och autism är kombination av det. Nej. Mjölka proteinallergi så ska han ordentligt kanna så ska han på mjölka fröande det är ju släkt gott att få lydsyndrom helt utan hvis han häver te. Nej. Så kanske skulle det kanna det vara men annars finnas nöker mjölk laktosprodukter de sätter skir
Man får bära sig lite sån frukt, nej såna skyrpåsar, sån squeeze. Ja. Och skyrne är faktiskt ett laktosfri. Ja. Alltså det är som så dricker man får är som skurdisk. Ja, jag försöker skyrdick någon. Ja, jag håller det. Ja. Jag håller det alltid laktosfritt att man nu. Ja. Men ja, jag syns du ringte sig akkurat specifikt man skulle ganska bli kan över om mater och ta som en dietist ganska. Ja. Om det vi gör. Han ska kunna dricka kakao och det är ju värnak. Alltså. Ja. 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 Du ringte Roger akkurat precis. Ja. Ja. Du ringte på några protein utan mjölk och man vet om du vill man kan klara sig laktosfri så är det lätt nog. Kan finnas produkter nu vet Ja. Ja. Det är ju ett ägg då ett alla tojerna. Ja. Ja. Det är ofta skräsen till det. Och det tror jag hjälper också hvis man finner också som kan dräckas så det kan estreras utan att man egentligen ska sätta sig och få äta. Det kan vara lättare. Ja. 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 Där kan man göra, ja. Nej. Nu kostar det sen vi roprej och det här forskjelliga. Vi har inte spurt, vi har inte förberett kvar brej är gott. Det är sin preferenser hos Jokon, hur ska jag ha kvart och allt det. Och det blir lite chia brej Jokon, som blir det generella. Ja. Och vi har så spurt fyra, alltså i mellan, vad det är man får aldrig några svär. Som har så myter om att det bara soja lite kvart brej nästan och sådär. Är du några vitan om de skolor brej eller chia brej om det är Jag vet inte precis, men det passar. Det brukar säga lite av så det är myskar ju till de som bollen man köper där brunner, men det är bara kvart mjöl. Att jag vill sagt chia brej och gulaschbrej, allt det är god. Här är ju chattner och här är chia och att det aldrig man ska huxa om akkurat precis kväta och tog är bättre. Det är super ett akkurat time. Det här är kostfiber det är mätta. Ja. Ja. Det är man får svär på det från bägge så det har vi eisen steg i. Ja, vi har eisen manglar svär ofta. Det är sport. Ja. Okej. Tack för det. Ja, intressant. Ja. Ja. Supplerat till att det vi han spyr om brejen, ja. Det som är ordentligt gott vid brejen och värderat det till att ta det i handen och veta är det tungt. Så kan man ofta rockna vid att det är en fiber i. Det fibern är uppsukande vad vet det och då vet du det. Det är tänk. Ja. Ja. Nämligen. Ja, jag kan kanske supplera lite där. Jag har runt det att finna mera bjölkfrukter in. Ja. Och jag börjar göra så som dal och sånt ting. Ja. Och det är en fantastisk vär. Det är massor av smatcha till man brukar negv krydderier och så brukar man ska reja linser har vi brukt och så kan man nästan kött och hvis man vill ha det. Och jag har brukt också en ChatGPT till att akkurat som få synder vojar horisont ordentligt gott. Ja, jag hade faktiskt ett öle gott ampo. Ja. Och vi prövar att lycka förståttläggare och be ChatGPT göra mig en goda ADHD vike atlan för mat. Och jag får bra hytchet. Men det var rättligt det samma som du kom vi. Ja, det rocknar vi. Och att det är bjölkfrukt under en pasta kostran nu. Det är ordentligt gott så bönor och linser och det är proteinrikt och kostfiber och så minkar man eisen samståndes kött. Det är något som bötten eisen damer. Alltså nu är det döttren som är ett enkel utlagsskola att det har just nekväl och tog i det senaste halva året och det har ordet lärt och tidser väl undervist. Ja. Det är sånt örvelse men det smakar väldigt väl. Det är till gryträtter och lasagne och allt vad många estgera bönor, frikadeller och sånt. Det smakar fast väl. Ja. Och det är imist. Några bara klara ordentligt väl till, men några skulle ordentligt vänja så vitt att det är en annan konsistens. Ja. Så alltid fint, ja. Så annars så är man inte till banan är väl det yngsta att det var nexl och banan luknande. Det är alltid alla bästa snack. Ja. Det är nämnt att här vi och det smakar alltså väl. Ja. Och det mättar sen och det mättar väl och ja, man måste inte sockertrångt när allt det är så sött men ja. Det passar. Ja. Men
det några spurningar? Nej. Jag vill så vägna att jag därför tacka Ötlund för det att vara kommen och till som var fyllt vi strömminsene. Och tusen tack för Paula. Det var alltså jag ska skulle hem att jag må hitta ett att det nu. Är det klock över några av tänk någon så är det vi i vekt och att jag det och jag håller man är att ha inte mer en efter. Tog heter det någonting som jag spurt in till och nek tog att nämligen alltid är övervårt fokus att det är bara som vi har förlorat så jag håller man är att arbeta eller hitta efter tog och är kvätt så. Är det så vi går vid Ritalin man ska på? Det är akkurat en god spurning. Ritalin la vi gå vid. Det är spurningarna. Har man att jag har det så kan Ritalin eller att jag har till halvår ganska rika lugga. Ja. Ja. Här är Hette ju sett nek var flera spurningar igång. Tror kanske flera och nu att det är som det ska göra. Det säger tusen tack för och tusen tack för Paula. Jag hade vi skulle göra en klapp. Tack.